Ja, då har vi kommit till sista steget här. För nu är vi klara med vår lilla film här. Och vi ska spara den. Och då går jag helt enkelt på flik nummer tre här. Så det står skapa film. Här finns det lite val. Du kan välja webb här. Eller du kan använda det av filen. Eller om du vill spela in på band. Eller om du vill bränna en DVD. Väljer man webb då så kan man ladda upp det direkt till till exempel en webbplats som YouTube då. Men vi väljer filen här. Det finns också en massa filtyper att välja på här som ni ser. iPod kompatibel och som ljud och AVI och Windows Media. Men vi väljer Windows Media och jag har valt ganska hög kvalitet på den. Och ja, sen är det bara att låta programmet arbeta. Du klickar på skapa fil och sen så frågar den också vad jag vill spara den. Och då finns, så har vi en mapp som heter klara filmer och där kan vi spara den. Det låter ju bra. Och ni ser att den jobbar här. Skapa film arbetar. Och i det läget står den liksom och jobbar på ett bra tag. Ja, då har den jobbat på här en stund och vi är tillbaka. Och nu står det också här att skapa film är utförd. Och då kan vi faktiskt ta och leta rätt på vår film någonstans. Vi har ju klara filmer där mappen som ligger. Nu öppnas det någonting som vi ska klicka bort på det. Den här ska vi inte ha med så. Filmskola har vi här. Då ska vi titta hur den ser ut. Häng med när fritids ska gå till hypporna och bada. Nu kollar vi hur den ser ut lite här. Kommer musiken in. Färdigheten ser ut som här. Oj, den ska vara här. With promises and lies, and I'm a believer. Det är också lång den här. Den är 1:43. And things I can't deny. I wanna get lost. Jag undrar vad Frida tänker på. Så, that's it.